Heter banan Flatland Loop? Vet du om det? Ja, det gör banan. Om min fru som frågade det här. Yes. Ja. Yes. Kör vi. Ja, det är bara att ställa in sig på 30 minuter. Fighting. Sen är det över. 35. Ja. Precis. Sen är det bara att sova. Yes. Yes. Ja. Yes, kör vi hårt. Det är lätt att vi klumpar ihop oss ner för sådär, men... Ja. Yes, Christian. Ja. Ja, 10. Ja. Hoppa igår. Ja. Nedförsbackarna blir ju sådär. Man kommer en jävla stor där bort. Hej Niklas. Yes, det kommer. Thank you.
en baron också. Ja, 10. Ja. Kan jag gärna säga vilken siffra det är som går upp, så är det lättare att hålla koll på när det är ens egen tur också. Ja. Det är ett upp. Okej. Tack. Ja, Stefan. Ja, finns det nu. Bra jobbat. Ja, Christian och förra. Ja. Det är jag upp. Ja, 5 komma. Ja, jag kommer. Niklas. Ja, Aldén kommer. Yeah. Bäckan går upp. Ja. Ja. Ja, 10. Ja. Yep. Kom igen. Ja.
Ja. Kommer. Kommer då täcker. Ja, det är fint led. Ja, Christian. Ja, jag börjar trycka lite. Ja, 5 komma. Vi får försöka ligga på ett led så man hinner vila lite innan man måste på det igen. Ja. Alla lämnar lite luckor. I plats. Ja, sex kommer. Ja, 10. Ja, Stefan kommer. Ja, Stefan. Vad skönt att vi ligger på ett långt led. Och bra vila faktiskt. I alla fall tag in framåt ju. Rygga ut bakåt. Får släppa av lite. Ja. Men, annars så det är en tuff resa för dem bakom mig. Ja.
kommer du, Peter. Ska jag komma? Fem go. Några lägger ner. Tio, Niklas. Ja, sex kommer. Vad sa du, Niklas? Nej då. Väntade faktiskt in. Det blev väldigt tryckigt längst bak. Frågan är om vi ska vara bättre på att släppa av där fram. När man byter. Ja. Är du med, Christian? Ja, jag är med. Ja, fem. Eller tio ja. Med. Bara du släpper. Ja. Jag går förbi dig nu. Japp. Det heter han. Det kommer det som rull. Ja, går längst bak. Ja, 10 Christian. Ja. Sjökar för 300 max. Kom ihåg ledet, grabbar. Rätt för komma. Fem sekunder. Bra gubbar, vi har kommit längre än halvvägs.
10 sekunder på Göthberg, Niklas. Ja. 6 kommer. Tio sekunder. Ja, hitta han kommer. Ja. Ja, jämna filmat. Ja, kom här. Inte för mycket ryck nu. Ja, 10. Ja, gott välkomna nummer 5. Ja, snyggt kläder. För 10 till Niklas. Ja. Antingen kommer. Vänta, det är 8 meter tillbaka. 10 meter tillbaka. Du kan släppa så går jag upp ändå. Jag tar det lugnt. Så lägg upp. Ja, då påbörjar mina 30 nu. Ja. Okej, så. Ja.
Ja, 10. Ja. Vad fan är det bakom sig? Rycker inte att knäck på mig i alla fall. Absolut. Det är en lucka. Kom ihåg att försök håll 2-3 meter lucka nu. Ja. Hörde det? Christian, är du med? Jag försöker. Ha lång lucka allihopa. Hördes jag inte eller? Nej, nu hörs du. Ja, jag med. Jag med. Ja. Ja. Jag slog av. Det har varit jätterörigt i ledet nu. Ja, jag tappade lite där. Ja, organiserar oss igen då. Det var bra, ja. Strävar du och håller igen fart tills vi ökar. Ja. Jag har kört killar. Jag kommer nog få ta en körning nu. Jag får känna av det. Sticker bara ta det. Christian behöver ta en kopp här. Ja, Christian, se igen. Ja, bra Christian. Ja, jag måste släppa. Kommer du Peter? Ja, jag kommer. Fem go. Funkar det? I är på Göteborg. Det är din Niklas. Alldeles kommer. Ett eller sex med det. Ja. Ja, jag får släppa gubbar. Christian ute. Ja, bra Christian. Okay. Ja, bra, kör på. Rulla på målen och åker. Är nu backen kommer va? Ja.
Vi håller ihop upp den, så tar vi om. Kommer ner. Ja. Så det ska ut. Mycket bra killar. En sekunder. Ja. Alla är med. Men jag har dratt ifrån laget bakom en halv minut. Alla med? Vi är igenom. Vi är igenom. Alla med? Ja, gör det. Kom igen, gubbar. Det är inte kvar. Ja, är det någon som drar 10 här nu? Ja. Kör du nu, eller? Ja, det kanske. Jag kommer efter dig sen. Ja, se dig Peter. Ja, tack. Gott att komma. Jag går efter gott där. Alltså. Jag gillar att ha den femman framför mig. Tio, Niklas. Ja. Ja.
Lite lucka, trean, fyra. Ja, 10. Ja, bra Bodil. Hitta ledet till här. Ja, byte. Välkomna, gott välkomna. Tio på Göttberg. Aldén kommer. Så drar lite grann, för jag är 7 meter bakåt. Okej, okay, förlåt. Ingen drag bakåt. Nej. Lundin vilar i Trondadral. Han är lite kul. Det går upp och drar 30 här. Okej. Okay. 900 meter kvar till här. Kom igen. Ah. Oh, grymt bra, Johan. Skitbra kör, grabbar.